Idag installeras Trump som president i USA. Men hur hamnade vi här egentligen? Tillsammans med Svante Nordin, professor i idé- och lärdomshistoria, så kommer vi tala om den era som avslutas idag och som på ett sätt började redan 1991 med Sovjetunionens fall. Och vad kommer hända i framtiden? Svante, det här är ju en historisk dag på rätt många sätt. Idag installeras Donald Trump som president i USA. Och vissa är förskräckta, andra hurrar. Men det jag skulle vilja tala med dig om är egentligen, vad är det som har hänt idag? Och hur hamnade vi i det här tillståndet, den här punkten i historien? Jag skulle vilja hävda att det är någon sorts världsordning som håller på att raseras på ett sätt. Men vilken är den världsordningen? Vad är det som vi håller på att lämna bakom oss? Och för att veta det så kanske vi bör börja någon gång vid någon tidpunkt när den föregående världsordningen inleddes. Och den tidpunkten kanske är 1991 när Sovjetunionen faller och någonting nytt då för den tiden påbörjades. Så kan du ta oss lite grann från början till idag? 1989 som du nämner, 1989 till 91, det var ju på ett vis wilsonismens triumf. Wilson lyckades ju aldrig efter 1919 skapa säkra värden för demokratin. Han ville ha ett harmoniskt Europa. Han ville göra det, men han lyckades inte med det. 1989 till 91 när kommunismen föll, Sovjetunionen föll, ja, då såg det ju ut, eller det spred sig en triumfatorisk stämning, en euforisk stämning, att nu äntligen var det dags för Woodrow Wilsons vision av en fri och demokratisk värld baserad på marknadsekonomi och mänskliga rättigheter och allt detta, att det äntligen skulle förverkligas. Man kunde inte se, i det ögonblicket kunde man inte se vad som skulle kunna hindra detta. Och som du väl vet, Francis Fukuyama skapade det här underbara slagordet om historiens slut, att nu har den liberala demokratin segrat slutgiltigt. Och även om det inte var sant så var det en väldigt bra analys av den stämning som rådde just då och kanske 20 år framåt eller något i den stilen. För det fanns ju en tilltro till en så kallad regelbaserad världsordning. En världsordning som skulle vara demokratisk, marknadsliberal och framför allt som utgick från västvärldens seger över alternativa system. Det vill säga att man hade på något sätt förkastat 1900-talets experiment med radikal nationalism, radikal socialism. Och USA som någon sorts utgångspunkt för den här världsordningen tillsammans med EU och sina allierade skulle ju vara någon sorts polis i världen och upprätthålla den här världsordningen. Man tar sig rätten att skapa hela världen i västvärldens och efter västvärldens förebild, eller som den amerikanska världsordningen eller den västliga världsordningen, den liberaldemokratiska världsordningen. Och detta sammanfaller ju med USAs position efter 1991 som den enda supermakten. Och då, illusionen är väl att man tror att den här dominansen för den liberaldemokratiska världsordningen, att den är självklar. Att den som Fukuyama trodde drivs fram av historiens djupaste krafter, eller att den är etablerad genom mänskliga rättigheter som finns bortom tid och rum på något vis. Och man ser inte att det handlar om en ganska tillfällig dominans som inte kan vara i all oändlighet för en enda makt, nämligen USA eller USA och de övriga NATO-länderna. Så att man tror att det är en ideell ordning när det ändå rätt mycket är en maktordning. Den brittiska historikern Norman Stone sa någon gång på 80-talet att Jugoslavien har visat
att man kunde upplösa nationalismens neuroser, något i den stilen. Liksom. Att de hade visat att det gick att överbrygga historiska konflikter och maktrelationer. Men den här världsordningen som gryr under 90-talet, det första den möter, det är ett brutalt krig på Balkan som kommer ur ruinerna av ett sönderfallande liksom mångetniskt imperium, det vill säga Jugoslavien. Som skulle... Så är det ju, och det är en sorts varsel om vad som sen kommer att hända. För att det som händer 90-91 är ju en sorts mirakel. Jag minns att jag var väldigt förvånad över att det inte bröt ut något krig mellan Ryssland och Ukraina och Belarus, utan att Sovjetunionen kunde upplösas fredligt under samförstånd. Det verkade för bra för att vara sant. Och det visade sig så småningom att det var för bra för att vara sant. Men det bidrog till att skapa den här euforiska stämningen. Och sen blev det lite grann kanske en backlash med Jugoslavien som inte kunde upplösas fredligt utan med ett ruskigt krig. Man tänkte inte så mycket på det eftersom Jugoslavien var ju inte riktigt Sovjetunionen. Det upplöstes i en väldig massa, jag minns inte med 5 småstater. Och det var ju förskräckligt för de som bodde där, men det skakade ju inte hela världen. De politiska motsättningarna som hanterar den tidens konflikter, må de vara i Somalia som höll på att falla i sönder under samma period eller Jugoslavien. De här politikerna, de var ju varken liksom vänster eller höger, utan de på något sätt förkroppsledde den här internationella, liksom väldigt globalt tillvända världsordningen. Vad hände med vänstern och högern under 90-talet? För det känns som att idéernas kamp är över. Ja, jag tror det. Jag tror att det kalla kriget liksom strukturerade de ideologiska konflikterna så länge det varade under 45 år eller mer. Och då blev vänstern de som antingen sympatiserade med Sovjet, Kina, Kuba, Vietnam eller ville att man skulle förhålla sig mycket försiktigt till dessa länder, medan högern blev antikommunisterna. Så att det kalla krigets konflikt mellan öst och väst bidrog till att definiera vad som var höger och vad som var vänster. Och det gjorde det ju fram till och med Reagan och Thatcher som ju i väldigt hög grad bidrog till Sovjetunionens fall och som rörde sig fram till Gorbatjov, rörde sig med en hård antikommunistisk retorik. Men i och med att Gorbatjov kommer, att Sovjetunionen faller samman, ja och kommunismen avvecklas, då blir ju den antikommunistiska retoriken inte längre aktuell, så att högern förlorar ju sin gamla stöttepelare där, och vänstern kan inte längre sympatisera på något som helst sätt med den kommunistiska världen. Alltså kompassen snurrar och snurrar på ett tag innan den så småningom stillas, och då pekar den på lite andra sätt än den har gjort tidigare. För sen när vi närmar oss mot millennieskiftet så är alltså den här ordningen är ju fortfarande väldigt stadig. Jugoslavienkriget har inte rubbat den. Ekonomin är överlag ganska stabil, det är en stor tillväxt. Europa håller på att förenas väldigt mycket i ett gemensamt ideologiskt projekt. Och när vi närmar oss millennieskiftet så dyker ju även internet upp som en sorts löfte om... Och murens fall plus internet blir globalisering. Alltså det som sammanfattas i det ideologiskt färgade slagordet globalisering. Och när man säger globalisering, jag tror att den äldre Bush är den första amerikanska president som använder det ordet i ett tal. När man säger det så föreställer man sig också att det finns någon sorts oemotståndlig kraft, historiefilosofisk kraft på något vis, som driver världen utan återvändo mot större globalisering.
Och det gör det kanske på något vis, men samtidigt så blir det också en sorts illusion att man tror att nu har murarna fallit en gång för alla och så kan det inte byggas upp igen. Jag tänker att 3 händelser runt millennieskiftet blir mer än krusningar på ytan, men de utmanar det som håller på att hända liksom med den här allt mer integrerade globala världen. Och det första är IT-bubblan. Ja. Det vill säga att löftet om den här nya IT-ekonomin faller på skam lite grann och värderingarna faller ner väldigt dramatiskt. Du har de här demonstrationerna runt om i hela världen när WTO åker runt och har sina frihandelssamtal. Ja. Och det här är ju bilder som har etsat sig fast i folks medvetanden från Genua, från Göteborg inte minst, under den här perioden. Men sen händer någonting som på något sätt, är det ett eko från historien eller är det någonting nytt? Och det kommer ju att prägla de nästkommande 20 åren och det är ju 11 september. Ja. USA har ju involverats i Mellanöstern på olika sätt det kulminerar på något sätt med att någon slår tillbaka och på ett sätt som den här stormakten det är den enda stormakten. Det är ju återigen ett varsel, men USA under Bush slår ju tillbaka ganska effektivt och smular sönder Al-Qaida och fördriver för en tid talibanerna. Och det gör att kanske de här apokalyptiska övertonerna som 11 september har, de skingras igen. Man ser att detta är ju det är en utmaning, men det är ju trots allt en utmaning av en liten grupp galningar, terrorister. Det är inte en riktigt seriös utmaning trots allt. Den kan hanteras genom ett krig mot terrorismen och det kriget förenar dessutom USA med Ryssland, med Kina. Ingen av de stora makterna gillar islamistisk terrorism. Så att jag menar att det är en utmaning, men den kanske inte gick så djupt eller togs fullt så allvarligt som man hade kunnat tro. Utan sågs mer som en bubbla, något passerande. Men det fanns ju en idé egentligen med start i Jugoslavien, men i varje land där den här västliga ordningen hamnade, vare sig det var frivilligt eller drogs in som i Afghanistan ofrivilligt, så fanns det ju en väldigt rörande idé att alla är egentligen som vi. Ja. Och vi kan så som vi gjorde med Japan och Tyskland efter andra världskriget, så kan vi återskapa dem i vår avbild. Ja. Och den här idén tycks väldigt stark runt sekelskiftet. Det var den stora illusionen. Och det är ju också en illusion som återkommer i västvärlden gång på gång. Efter första världskrigets slut 1918-1919 så tror man att världen ska vara säker för demokrati och att Nationernas förbund ska skapa en regelstyrd världsordning. Och sen pajade det. Efter 1945 i Jalta-konferensen så tror man att det ska kunna upprättas, eller Franklin D. Roosevelt tror, och kanske Churchill också, att det ska kunna återupprättas en ny liberaldemokratisk. Det stämmer inte. Stalin gör slut på det där. Så att det är inte bara en illusion, utan det är en regelbundet återkommande illusion. Och den beror väl på att detta är någonting som vi, åtminstone i väst, som identifierar oss med demokratin och en liberal ordning och så. Vi vill ju gärna tro detta. Vi tycker att detta är det enda förnuftiga. Och vi kan liksom inte förstå att våra föreställningar kanske inte har så mycket med förnuftet att göra som med vår egen uppfostran, att vi bor i det landet vid den tidpunkten. Det hela är mycket mer tillfälligt. Man vill ju gärna tro att ens egna ideal och föreställningar är eviga, att de är grundade i själva universums ordning, medan de uppriktigt sagt och mellan dig och mig är ganska tillfälliga och övergående.
Det finns ju andra jag ska säga, situationer och händelser runt den här eran när vi befinner oss tidigt 00-tal som jag tycker är väldigt talande för det här. Och det är exempelvis att du nämnde tidigare att både Kina och Ryssland har ju sina egna problem med sekterism och islamister och terrorister och så vidare. Och då tänker man på något sätt att 1900-talets på något sätt ideologiska konflikter som ju också var grundade i en sorts geopolitisk kamp mellan olika stormakter. Att på grund av att vi gemensamt nu har en gemensam fiende, då kommer vi kommer bli mer och mer lika med tiden. Så tror man. Om man ser också hur Kina under Deng-perioden är på väg mot marknadsekonomi, och då tror man att marknadsekonomi kommer oemotståndligt att medföra demokrati, mänskliga rättigheter och alltihopa detta. Man ser också att Ryssland är på väg mot marknadsekonomi och mot demokratisering, och man tror att detta är ett djupt känt behov som är ohejdbart. Och det visar sig ju att det är inte ohejdbart. Och man gör kanske också i sin iver att utbreda den liberala demokratin en del nödvändiga eller onödiga, jag vet inte, det är en del misstag. Till exempel man ingriper, man bombar Jugoslavien eller Serbien. Man gör om Kosovo till ett amerikanskt protektorat. Man tränger in mot Rysslands gränser på ett sätt som nästan oundvikligt utlöser, fast det går långsamt. Och därför ser man det inte genast, en sorts rysk nationalistisk backlash. Mm. Och samtidigt så finns ju en sorts övertro på att man genom det internationella systemet kommer kunna... när vi alla blir kapitalister så kommer vi därmed även bli liberaler och demokrater. Men det var något som... Du nämnde tidigare att Fukuyama var ju på något sätt sinnebilden för det tidiga 90-talets. Historien är nu slut, motsättningarna är över. Han ger en signaturmelodi där för precis. En epok. Och sen säger Samuel Huntington, som är liksom hans på något sätt symboliska motpart. Ja. Han säger att det går att moderniseras utan att västerniseras. Ja. Och det är väl Kina och Ryssland ett exempel. Huntington fick ju i vissa avseenden mera rätt än Fukuyama. Och han såg ju också det här, som jag säger, det tillfälliga, det kontingenta i den västerländska liberala civilisationen. Vad han säger är ungefär, vi får finna oss i, detta är en civilisation, det finns andra civilisationer, flera andra civilisationer. Och väst kan inte tro att man i all evighet ska kunna diktera villkoren för alla andra. Även om vi i väst känner vår moraliska överlägsenhet väldigt starkt, så måste vi inse att människor som tillhör andra kulturer kommer inte att erkänna vår moraliska överlägsenhet som självklar. Utan det finns en kamp, en konflikt mellan civilisationer, att den måste hanteras på något vis med en smula ödmjukhet. Det är ju vad Huntington säger, och det låg ju ganska mycket i det. Han tog ju fel i många saker, men det fanns någon substans i hans analys ändå. Men här början av 00-talet så finns ju inget stort motstånd mot den här liberala messianska idén. Motståndet, om det finns något, mot exempelvis USAs krig och mot de här frihandelsavtalen, det kommer ju från den gamla vänstern, den materiella vänstern, den mer marxistiskt lagda vänstern. Men du ser, finns det någon motkraft under början av 00-talet? I väst, det vill säga? Nej, det gör det ju inte. Det finns, som jag sa, i Ryssland så föds ju en motreaktion. Den här idén som man har i väst, att Ryssland ska nöja sig med att vara en andra rangens demokrati och en tredje rangens marknadsekonomi. Det tilltalar inte den stolta ryska nationalkänslan. Och när de i samband med att deras klient Serbien, Jugoslavien
bombas och så vidare. Det är en fruktansvärd förödmjukelse för Ryssland. Att de plötsligt inte längre har någonting att säga till om. Efter att ha varit den ena supermakten av två i ett halvsekel så är de plötsligt någon sorts puttifnaskig småstat. Och de finner sig inte i detta. Så där började födas en motkraft som man borde ha kunnat förutse men kanske inte gjorde. Det är bara det att den växer så pass långsamt att man inte riktigt inser att den växer. Och i väst är vi sen upptagna så förstås med kriget i Afghanistan. Ja. Sedermera även kriget i Irak, som ju så här i efterhand framstår som ganska mystiskt nästan hur det tillkom. Och de bedrivs under 00-talet, protesterna falnar. Och det tycks nästan som att de initiala protesterna i början av 00-talet förbyts till att vänstern snarast är med, för att nu är det ett demokratiserande projekt. Ja. Nu handlar det om att ge skola till flickor i Afghanistan, som är det här ofta upprepade argumentet. Det känns som att 1900-talets antiimperialism, den försvinner någonstans där. Men vad som händer där med i Afghanistan, det andra Irakkriget, det är väl att de neokonservativas era innebär ju en sorts super-wilsonianism. Alltså att gå in på att verkligen både i Afghanistan och Irak genomföra den liberala demokratin på samma sätt som man hade gjort 1945 i Tyskland. Men det där misslyckas, det kostar för mycket. Det kostar blod, det kostar pengar. Och du kan säga att valet av Barack Obama innebär en sorts backlash mot den här. Valet av Obama 1908 är på sätt och vis slutet på den amerikanska eller liberaldemokratiska eran. Det är en amerikansk reträtt. Man ser det inte genast eftersom den retoriska profilen är hög. Retoriken fortsätter, men man drar sig i praktiken tillbaka. Och därmed så kommer hela denna världsordning i gungning. Alltså att det är inte längre, det är ett tecken på att det är inte längre möjligt för USA att i längden totalt upprätthålla den här enda globala makten, den ställningen, den enda supermaktställningen. Det kostar för mycket. De kan inte vara världens polis. Parallellt med det här, för nu har vi uppehållit oss mycket vid hur de externa konflikterna på något sätt definierar den här enda supermakten. Men i bakgrunden så händer ju, eller det här är inte bakgrunden, men finanskraschen 2008 som ju har sitt ursprung i USA. Sprider sig till hela världen, inte minst till Sydeuropa, även Västeuropa. Island får en kris och så vidare. Men parallellt med det här så lanseras den första iPhonen och de första sociala medierna kommer i samma veva. Så samtidigt som USA håller på att krascha ekonomiskt, folk står utan bostad, bostaden ägs av banker, så kommer det digitala undret i USA dyker upp samtidigt. Och jag tror att runt 2010 är det sista året då produktivitet utvecklas ungefär lika mycket i Europa som i USA. Och sen så drar Kina och USA drar ifrån Europa. Så att USA kommer ur krisen mycket starkare. Men vad händer på 2010-talet? För då har vi på något sätt kommit på andra sidan. Obama har börjat inleda någon sorts avveckling av den här interventionistiska politiken. Vad händer ideologiskt nu? För nu har vi internet blomstrat ordentligt också. Ja, det är en amerikansk reträtt. Man upprätthåller en expansionistisk retorik, men man för en försiktig utrikespolitik. Och det där
funkar inte riktigt. Man kan inte ha anspråket på ideologisk supremati över hela världen och samtidigt låta bli att intervenera utomlands. Alltså, det blir en sorts glapp under Obama-perioden mellan retoriken och den faktiska maktpolitiken. Den visar sig när IS tar kommandot i Syrien och Irak. Den visar sig när Putin lägger beslag på Krimhalvön. Jag menar, Obama får fredspriset men Putin får Krim, som han säkert hellre vill ha. Okej, så USA tappar lite grann kommandot. Tappar kommandot. Ja. Ideologiskt händer det ju någonting också intressant här. För att jag skulle säga att i början av 00-talet då syns fortfarande den gamla materialistiska marxistiska vänstern. Den syns fortfarande som en sorts motpart. Även om den har börjat försvinna redan under 90-talet av förklarliga skäl. Så den finns med under de här kravallerna kring sekelskiftet. Den finns med kring som små bubblor som du uttrycker det. Den är lite groggy men den står fortfarande på benen. Precis. Men på 2010-talet så känns det som att den är helt förbytt till någonting annat. Då går den ner för räkning. Den går ner för räkning? Ja. Men vänstern som sådan finns ju kvar i ny skepnad. Ja, den tvingas omdefiniera sig själv till någonting annat. Och där sker ju också en säregen ideologisk utveckling på det viset att 80-talets nyliberalism och den gamla vänstern går samman på något vis i en typ av vänsterliberalism som sen blir väldigt, väldigt stark. Alltså, i Sverige är det ju väldigt tydligt under Reinfeldt-perioden till exempel att vänsteridéer och gamla nyliberala idéer samsas. Det är öppna era hjärtan för invandring, det är hbtq-rörelsen, det kan vara massa sådana saker där nyliberalerna, de gamla nyliberalerna, den gamla vänstern liksom samsas. Också därför att de får en ny fiende. Och det här går ju inte på tvärs heller med den här digitala förändringen av hela 10-talet. Det vill säga de verkar gå ihop väldigt mycket. Och i USA så sker det ju någon sorts fusion av den nya digitala industrin. Man kan väl säga att Kina blir den industriella giganten på 2010-talet och USA blir den digitala giganten. Och det är ju anglosfären, alltså de anglosaxiska länderna som de här olika nya vänsteridéerna starkast verkar så att säga dyka upp och sen så kommer det sprids även till länder som Sverige. När IT kommer och när sociala medier kommer och alltihopa det här så välkomnas det ju i väldigt hög grad till en början från denna vänsterliberalism eller vad man ska kalla det. Nya möjligheter, en ny yttrandefrihet som man omfamnar under det första decenniet eller så. Och sen vänds det då nästan till sin motsats och man börjar tala om alla bekymmer med skärmarna och med sociala medier och man börjar ropa på censur och man säger men vi måste införa olika korrigeringar av detta och det håll. Så att där finns det också en sorts vad ska vi säga, eufori som sen förbyts i en typ av pessimism. För att det är väl någonstans här i mitten av 2010-talet som den här ordningen som vi har talat om, som etableras 91, som egentligen inte ser några problem med sin egen överhöghet och sin egen idé för världen som universell. Den börjar ju utstå väldigt mycket kritik från olika håll. Det är högerpopulistiska partier som dyker upp. Man röstar nej till Lissabonfördraget i vissa europeiska länder. Jag tror det är Nederländerna och Frankrike. Alltså, det är mycket som börjar hända. Och kanske den största saken som händer är ju att Donald Trump väljs till president i USA. Ja. Vad symboliserar det? Innebär ju en omvärdering. Dels
en sorts återgång till realpolitik. Att USA kan inte längre styra världen med hjälp av retorik, utan Trump vill anpassa retoriken till de faktiska möjligheterna att intervenera. Och han liknar ju Obama på det viset att han vill inte heller ha några stövlar på marken. Men vill då i gengäld tona ner de retoriska anspråken på västsidans överhöghet och erkänna att men det finns andra makter som man måste spela, man måste tala med fienden, man måste förhandla med Putin och man måste föra diskussioner med kronprinsen i Saudiarabien. Och man måste göra en deal där och en annan deal där och så. Sen finns det ju också en omvärdering, och det är ju inte bara Trump som står för det, utan det är ju alla de här som man kan kalla högerpopulistiska partier som helt enkelt säger att globaliseringen har en baksida. Det finns de som vinner, men det finns också de som förlorar. Och de som känner sig som förlorare på globaliseringen, den globaliserade ekonomin, de stöder Trump, de stöder Brexit i Storbritannien, de kommer fram som SD i Sverige, globaliseringens förlorare som man inte tänkte på kanske alls överhuvudtaget i den första euforin. Eller somliga gjorde det förstås, men många funderade inte på det. Man tänkte sig, men på det hela taget så är alla vinnare. Och det stämde ju på ett vis, för att den globala ekonomin expanderade. Men det kunde den ju göra samtidigt som det fanns förlorare. Och om den liksom expanderade samtidigt som det fanns förlorare, så innebar det ju att klyftorna växte. Och klyftorna kan ju växa även under en expanderande ekonomi. Det innebär ju inte att någon blir fattigare i absoluta tal, men det kan ju innebära att någon blir fattigare i relativa tal. Och också det kan ju utlösa missnöje och kritik. Men det finns också en sorts bristande självinsikt under den här eran, skulle jag vilja säga. Alltså, Hillary Clinton kallar ju i den här första valrörelsen 2016, hon kallar ju de andra för deplorables. Och i många länder känner man igen det här, att man ser det som en sur uppstötning från det förflutna. Det skapas en ny klass på ett vis som består av de välutbildade, de som har tillgång till media, de som läser vid universitet eller undervisar där, de som talar i media, reportrar och förståsigpåare av olika slag. Och denna nya klass vinner på globaliseringen och har bara frakt till övers för alla dessa deplorables, den gamla underklassen. Och det uppstår ju, jag menar, Trump är ju mycket en förespråkare för underklassen mot överklassen. Och så kan man ju säga om många SD i Sverige och så. Så det är en ny typ av klassklyfta där underklassen inte längre är vänster utan höger. Och detta sätter ju myror i huvudet på alla de här högt begåvade och välutbildade förståsigpåarna som inte begriper någonting. Men istället egentligen för att anpassa sig eller skapa någon sorts korrigering av hur långt man går i exempelvis identitetsfrågor eller hbtq eller invandring eller i interventioner i andra länder. Istället för att göra det så går man ju egentligen nästan längre. För det som hände efter 2016 är ju i själva verket att den nya vänstern, den woke vänstern, kalla det vad du vill, den blir på vissa sätt blir den ju mer radikal. Den betvingar de olika techbolagen att se till att de samarbetar med dem och censurera när det behövs. Och allt detta kulminerar egentligen med Black Lives Matter, där det blir en sorts nymaoistisk miljö nästan, där folk ska gå ner på knä och de ska bekänna rasism inom sig. Stefan Löfven talar till och med om rasismen inom honom liksom, som en sorts vag, efemärt fenomen.
det blir värre innan det verkligen spricker alltihopa och bara försvinner. Eller i alla fall går vidare till något annat. Och man skapar ju också en sorts metafysik där, alltså att det finns mänskliga rättigheter, de är absoluta, de gäller alltid och överallt, trots att de egentligen bara har gällt under de senaste 10 åren eller någonting i den stilen. Och eftersom man tror på de här absoluta normerna som inte kan förhandlas, som inte kan tummas på, som gäller en gång för alla, evigt av förnuftet eller naturen eller någonting, så kan man inte backa. Man kan inte längre förhandla med fienden, man kan inte kompromissa, man kan inte ta ett steg tillbaka. Och det blir en sorts absolutifiering av liberalismen. Inte den kompromissberedda liberalismen, utan en vars normer är absoluta och som därför inte medger någon taktik eller någonting i den stilen. För det här kulminerar då med Black Lives Matter i engelskspråkiga länder, som blir exempelvis transfrågan en sån stor konfliktfråga där det inte finns något förhandlingsutrymme, utan är man emot att barn... Aborträtten. Ja, då är man ju emot mänskliga rättigheter. Ja, man är emot att transmänniskor lever överhuvudtaget. Och sen så kommer ju oväntat också från ingenstans kommer ju pandemin som i alla fall i USA innebär att stat mot individ och liksom den gamla eliten, den eliten som har styrt, på något sätt ställs väldigt mycket mot delar av befolkningen som tycker att nedstängningen är auktoritära. Man ser ju samma sak hända i Kanada exempelvis, där Trudeau går väldigt långt och sen blir väldigt impopulär på grund av det. Men nu är vi liksom inne i det sista kapitlet av den här världsordningen. Eller vad tror du? Ja... Det kan man ju säga. Åter om vi talar om Trump, så när han då vinner presidentvalet så uppstår det en total chock. Man begriper överhuvudtaget ingenting, man har inga instrument, man hatar, man för kampanjer, men man förstår liksom, man har inga instrument för att förstå. Och det man då säger är att men det här var en tillfällig förvillelse. Plötsligt är det väljarna som är det stora hotet mot demokratin. Inte bara i USA utan i Sverige, i Storbritannien, i Tyskland, i Italien. Överallt är det väljarna som hotar demokratin genom att rösta fel. Och man hamnar i de här lite konstiga resonemang. Och så när Biden då väljs, då säger man äntligen, nu har det gått över. Nu har folk tagit sitt förnuft till fånga. Och sen när Trump kommer tillbaka så är det ju... det kommer att bli väldigt intressant att se. Att komma tillbaka en gång till är ju inte samma sak som att komma dit första gången. Utan det innebär ju en sorts cementering av någonting som får en större stabilitet och som man kommer, tror jag, att bli tvungen att hantera till och med intellektuellt, vilket man ju hittills har avstått ifrån. 2021 är ju året då USA till slut efter 20 år avslutar sin närvaro i Afghanistan. Ja. Trump väljs för en andra gång 2024. Ja. Många inom den här tidigare väldigt woke-nära teknikvärlden har ju under de senaste åren gjort någon sorts avbön eller kommit ut som väldigt höger och så. Det är ju det som är så intressant med Musk. Att här har vi en kille som är liksom i absoluta frontlinjen företagsmässigt, ekonomiskt, tekniskt på alla sätt som plötsligt byter sida. Där techvärlden tidigare självklart stödde
Biden och demokraterna, så byter man nu sida, och det är nästan ett lappkast, det går väldigt, väldigt snabbt. Va? Så det är också intressant, vad innebär det för någonting? Vad kommer det att betyda på lite sikt? Mm. Ser vi en sorts paradigmskifte i den här världsordning som har rått i västvärlden under 30 år, som har med framgång ibland och misslyckanden ibland försökt på något sätt styra världen med gott föredöme och så. Ser vi ett slut på den ordningen nu? In till någon mer krass, maktrealistisk liberalism? Eller vad är det vi ser? Ja, jag tror att maktrealismen eller realpolitiken kommer ju tillbaka. Man kommer att återigen befinna sig i ett läge där man är tvungen att resonera med motståndarna, att förhandla med fienden. Trump blev ju väldigt kritiserad för att han överhuvudtaget talade med Putin. Han skulle i stort sett ställas inför riksrätt för att det överhuvudtaget förekom några underhandlingar. Och det är ganska konstigt, för att man kan ju säga att under hela det kalla kriget så fick ju västvärlden och de liberala demokratierna bekväma sig till att möta de här ruskiga figurerna, Stalin och Chrustjov och Brezhnev och vad de nu hette, och samtala med dem trots att de alldeles otvivelaktigt var fienden. Och det kan ju hända att man går tillbaka till mera av maktrealism på det viset att man ser det är nödvändigt att förhandla med Kina, med Ryssland, med Saudiarabien, med Turkiet, med alla möjliga som man egentligen tycker väldigt illa om och har goda skäl att tycka illa om. Det är inte det. Men det här att man ibland tvingas till att samtala med skurkarna och försöka komma överens med dem. Jag tror det kommer nog västvärlden och USA tvingas, det kommer man att få lära sig. Det låter som att vi är på väg tillbaka in till 1945 nästan. Ja, precis. Ja. Att vi börjar om från början till en sorts västerländsk ordning som är mer begränsad, får kämpa mer. Både idémässigt och ekonomiskt. Ja, det är inte den enda supermakten. USA är inte den enda supermakten. Kina är likaledes en supermakt. Och en olycklig konsekvens av den här bristen på förhandlingskultur och bristen på realpolitik är ju att man har lyckats driva återigen Kina och Ryssland samman. Alltså det här som de sluga realpolitikerna Nixon och Kissinger ordnade med på i början av 1970-talet, att splittra Ryssland och Kina. Det har man ju nu låtit gå om intet och istället bidragit med en hård demokratichauvinistisk retorik, eller vad man nu ska kalla den, driva samman alla de här motståndarna till någon sorts antidemokratiskt block eller antivästligt block. Alltså ganska klantigt. Svante, tack så mycket för det här samtalet. Tack ska du ha.